Garden of Storms är absolut det bästa albumet vi har gjort. Jag tycker att den har verkligen allting. Mycket softa partier. Den har mycket hårda partier. Den har snabba partier. Och det är mycket mäktiga ljudlandskap som jag alltid har drömt om att göra. Så att den här skivan blev verkligen exakt som jag önskade från minut ett när jag började skriva de här låtarna. Afterglow så gjorde vi några spelningar och efter en tid så tappade vi ju Pierre som basist. Hur ska det sluta det där? Men det var ju tur att vi hade en annan kille i vår närhet. Jag och Tim, vi var polare sen innan. Sen efter ett tag så blev vi ju i Mourning gitarrtekniker faktiskt. Och när Pierre bestämde sig för att sluta i Mourning så var jag ju väldigt intresserad. Det föll sig naturligt att höra om Svalland när det gällde basist. En jävla trevlig kille och duktig. Vi visste att han kunde spela i och med att han lirade gitarr i ett dräktband. Sen har man sett att han noggrann också när han skruvade på våra grejer. Grabbarna höll på med pre-prod sen hösten 2017 när jag kom in i bandet. De hade kanske skelett på tre låtar. I regel så får man låta Tobbe och så får man lära sig. Och sen ses vi i repan. Ser om det funkar även där, rockar. Den här gången var det helt. Vi började repa på det nya materialet. Efter 3-4 nya låtar så kände vi att det var någonting som fattades. Vi stod lite still och till slut så kände vi att vi var tvungna att göra någonting innan den här båten går under. Så vi bestämde oss att Daniel och In Mourning skulle tyvärr gå skilda vägar. Jag tyckte att det sög när Daniel försvann i bandet. Han är ju en bra polare till oss allihopa och alla vet att han är en bra trummis. Ja. Vi sköt oss lite i foten, men vi kan inte, utan trummis kan vi inte vara i lokalen och göra låtarna längre, utan vi får sitta hemma. Såklart letar vi efter en ny trummis ganska snart. Vi lägger ut en ad på internet och får ganska snart svar. Jag blev taggad av en polare, det här Instagram-inlägget, där de sökte trummis. Så lyssnade in ett par låtar och tyckte det var riktigt, riktigt bra. Som en polare till mig sa att det var ett riktigt jockeyband, att det passade massa som handen i handskan. Så jag började lära mig About to Conquer the Ocean, vilket inte alls var den låten de ville ha. Så jag kom hem och så skrev ihop, där var då filmen på datorn och skrev ihop lite meddelande och tänkte precis skicka iväg det. När jag då insåg att det var fel låt jag hade lärt. Jag har precis avslutat ett samtal med min bror Christian och bestämt att han ska få spela in trummorna på nya skivan. Då ringer det till i mobilen och Jocke skickar sin video. Vi tittar på videon och ser att han spelar låten med bravur. Det blir ju lite kaos. I Christian så vet vi vad vi får. Han har ju ändå spelat in de tre första gångerna på bio. Men han vill inte spela lack. Jocke, han vill ändå liksom, han vill ändå prova för oss. Vi vet ju ingenting om honom egentligen, utom att han kan spela trummor. Utöver det har vi ingen aning, så det är ju väldigt gammal liksom, hela grejen. Men vi valde att prova med det. Tåget rullar. Nu är vi ett band igen. Vi var ju såklart intresserade av vad Jocke kunde och
vad han hade i sin ryggsäck. Det fanns ju ingen anledning att vänta med att skicka någonting, utan vi drog iväg en massa material som han hade att jobba med. Jag fick alla filer av Tobbe. Ganska tidigt. Det var nog augusti för 2018. Så lyssnade jag igenom låtarna och så fick jag även midi-filerna till trummorna. Så programmerade jag om det så att det blev som jag hade tänkt spela det. Jag skickade tillbaka till Tobbe och så skickade vi fram och tillbaka tills det blev någonting som båda tyckte lät ju. Och sen övade jag en massa i Malmö i repertal. Filmade när jag spelade in låtarna och skickade till de andra grabbarna som var musikpunkter. När Jocke och Svalle skickade sina idéer på låtarna så kände jag att ska de spela solo på sina instrument genom hela skivan? Men det var ju det första gången. Det var inte alltid så att det jag skickade gick hem direkt. Tobbe är ju ganska bestämd i vad han tycker om och inte tycker om. Till en början, och sen så tog det en stund, så fick man liksom ett meddelande igen. Att först så var det ju så här, men nej, så kunde det inte vara. Och så efter ett par minuter sen när Tobbe hade lyssnat på ett par gånger så var det så här, fan, det är jävligt gött ändå, så var kvar det så. Man får mjuka upp Tobbe lite ibland. Nej, jag lägger ju. Det är ju helt sjukt igen. Jocke och Svalle satt på varsitt håll utan att ha någon kontakt med varandra. Och skrev trummor och bas som limmar helt perfekt på musiken. Trots att de inte hade hört varandras idéer och uttal. Jag har ju lyssnat på Mournings plattor väldigt mycket tidigare. Jag tycker att basen har ju varit väldigt anonym och sådär. Så jag brukar ju vilja lägga på honom och göra något flät. Tobbe, han var väl inte så där att han skickade grejer som var ju väldigt så här, du verkligen göra det där? Jag är ju van vid att höra den grejen. Och efter ett tag så var det fan, det här funkar perfekt. Och sen var det liksom som med mig och Jocke, liksom att vi är väldigt lika där. Har det samma tänk. Att veta vad jag heter är ju inte vad jag heter. Jag trodde att det var enkelt. Det visar sig att vara lite svårare faktiskt. Det är ju en avslutande del på en trilogi. Det är ju Pierre och Björn som skriver lyriken förut, men det har väl mest varit Pierres legacy liksom. Så att vi hade lite att bita i. Mm. Ja, det är jag och Tim som har skrivit texterna den här gången då. Och förut har det varit jag och Pierre som har skrivit tillsammans. Mycket Pierre, eller i botten har det varit mycket Pierre som har blivit på. Liksom, själva storyn har haft mycket idéer till det. Det är kul att skriva text samtidigt som det är ett pussel och blir ganska drygt också efter ett tag. Den här skivan är ju tredje skivan i samma tema. White Devotions och Afterglow och Gardenofstorms nu är ju tre delar i samma saga. Man är inne på sista delen av pusslet så blir det ju många bitar som ska passa. Och så ska det passa mot musiken. Men ja, jag och Tim tog över det tillsammans nu och hade ganska bra pepp inför det. Det gick bra, men det var svårt. Vi har väl fortsatt såklart, det är ett avslut på hela storyn och allting, men för att jag skulle kunna få någon text överhuvudtaget ur mig så har jag fått tagit och vridit det åt mitt håll alltihop. Men under tiden låtarna och allting växte fram så kom också lyriken av sig själv. För första gången så har vi faktiskt skrivit lyrik till melodier. Alltså sångmelodier, det har vi aldrig gjort.
det har varit som två delar förut då. Man har haft lyriken av det skriven och musiken som skriven. Så har ju Tobbe fått passa in det där bäst. Det har gått. Och sen när alla bitar faller på plats så samlades vi hela gänget hemma i Vansbro här. Ja, men gick igenom alla låtar och hela skivan och så allting, så alla var nöjda med allting. Allt skulle fogas in i minsta detalj. Vi gick igenom det, kollade alla spår och vad vi vill ha och sen, vad är det för rätt? Vi spelar in trummorna i Black Lounge, Dalarna, Hallby, hos Jonas Kjellberg. Jag drog med mitt DV-kit, DV Performance, 10, 12, 16 pipor och 2 kaggar. Och sen använder vi även två olika virblar, en Mapex Veldtone och en Kjortvirbel. Det blir rätt schysst med olika virblar och olika låtar. Symboler så använder jag Main, Pro Crasher, China. I get ride, lite splashar och stack. Det blev riktigt bra inspelning. Jag hade övat jättemycket. Verkligen lagt ner mycket tid och energi. Så gick det hur smidigt som helst. Det blev skitbra med Jonas. Man visste ju inte heller vad man skulle förvänta sig när man kom in där i studion och spelade liksom. Man fick ju feelingen av att han är liksom en perfektionist som kör och man har sett på videos för han hade sett han spela alls riktigt. Började spela så satt vi ju allihopa och bara, fan, vad händer? Det är bara pang, pum, pum. Kävlingen bara, ja, det är klart. Bara kör på, är det bra? Tog en dag, bara allting klart. Liksom, det är ju inte de lättaste tummarna som man spelar in på en dag. Yeah. Nej, vi var alla sjukt förvånade efteråt. Man kände ju verkligen, vilken gamble vi tog. Ja, jävlar. Yeah. Bra kille liksom, snäll och lugn. En jävligt bra film. Det är ju riktigt bra film.
Precis som med trummorna så spelade vi in basen i Black Lounge. Vi tänkte ju det att där har vi ju lite dålig koll på hur just... För min bas är ju så väldigt speciell med att jag spelar väldigt neddroppat. Jag kör ner G, en dropp G, en dingvallbas, en combustion, fem strängar som är standard combustion. Sen så körde vi in i min kompressor, min Kali 76 Compact Deluxe. Sen in i en Neve preamp. Vi vill ju spela in det rätt och vi tänkte att då gör vi det med Källgren. Får du hitta den som börjar? Får du fan källa bus? Det är bra på. Jag förde ju med Sebastian till studion när han skulle spela in sin bas och han satt mest och gapade liksom. Det syntes att han hade tränat extremt mycket och han bara satt låt efter låt efter låt. Man hade ingenting att invända mot. Så jag är sjukt nöjd med basen på den här skivan. Det gick ju jävligt fort. Jag brukar ju vilja liksom så här få det till det perfekt, men Källgren har ju velat att det ska vara lite feeling i det, så att han bara, det var bra fast jag kanske kände att det var inte perfekt. I slutändan blev det låta jävligt bra, så jag tycker att han fick till soundet väldigt, väldigt bra. Låter helt annorlunda mot tidigare skivor, den är ju verkligen framme. Den är väldigt nittig bas. Men jag är nöjd, jag tycker att det låter väldigt bra. Basen har ju oftast legat i bakgrunden på de tidigare skivorna. Men på den här skivan så är den verkligen framme och är tydlig, vilket verkligen är ett lyft. Bas har fått en helt ny innebörd nu efter den här skivan. Rytmgitarrerna spelade vi in hemma i min studio i källaren. Vi använde oss av två stycken Hermansson-förstärkare. Som gitarrer hade vi en Inferno Comet Custom och en Gibson SG Standard. Kan du inte spela in här vi har en tagning? Hashtag Inferno. Hashtag. Vilken damping game han har dragit på sig. Thank you.
Jag har ju en custom-gjord Hermansson-topp som jag använde. Som jag körde upp sin Inferno igenom. Det skillnad mot Björns, som också har en custom-topp från Henke, är ju att min är ju lite mer högmidje och komprimerad och lite modernare i sin voicing. Liksom. Så att det är lite mer sportbil i hela högtalaren. Och så med Björns då, där vi har kört en SG-standard, den är lite mer gubbstärk. Liksom. Det är samma karaktär egentligen, men de blir helt olika varandra. Vi har gått så genom hela skivan med en stärk i left och en i right. Jag tycker att det gifte sig jävligt coolt. Det var ett jävla coolt gubbdrag. What are you doing? I am doing the editing of the guitars that we just recently recorded into the other computer, which is over there by the Tobias person in the band. Det låter ju rätt bra utan någon form av distorsion på. Fördelen med att sitta hemma i sin egen studio när man trackar är att man inte känner den här stressen. Att man kan kanske ta om samma gitarr 50 gånger. Det tog ju sin tid. Det blev ju skitbra typ. Ja, där är vi nu. Vi tar den först. Dit ska du alltså. Ja. Okej, då kör vi det här. Har du någon klipp? Jag ska bara orientera mig i hans fil som han gör den. Nu kör vi. Lead-gitarrer och clean-gitarrer spelades också in hemma i min studio. Vi använde oss av en massa olika gitarrer faktiskt. För att verkligen hitta rätt instrument för jobbet. Vi hade nog en Fender Telecaster, Jackson V, Mayonnaise, Regis Custom Pro, Infernon och en Gibson SG. Jag vet inte hur det funkar.
jag hade ju min vision av hur atmosfären på skivan skulle vara. Liksom så här att vissa leads och sånt här måste vara lite kallt och kargt och sådär. Måste säga att tack vare campen så hade vi, och att vi satt tillsammans här, så kunde vi ratta fram och leta. Vi kunde ta oss tiden och leta fram ljudet vi behövde. Och det hade vi inte kunnat gjort annars. Ska vi spela in lite med kvadreverbet då, eller delayet? Som är något enormt stort. Stort var det. It was a very big reverb delays. Can you hear it? Jag tycker att det var skönt den här gången att vi spelade in gitarrerna hemma. När jag och Tim och Tobbe bor väldigt nära varandra, så det kändes som att det gav oss lite utrymme och andrum och laborera med ljud. Alltså särskilt cleans och leads. Så alla cleans och leads lagde vi genom Tobbes camper, och det landade ju superbra med den. Jag är ju ett stort fan av pedaler och förstärkare och sådär. Men vi provade lite sånt, men vi nådde liksom inte dit vi behövde, kändes det som. Vi behövde mer rymd, stora reverb och delayer, och det blev riktigt bra i campen. Så där vi laborerade en hel del med sånt. Stereoeffekter och så stora liksom. Rymdiga ljud. Ja, och när låtarna skrivs så finns det ju, alltså leadsarna där har ju färdiga effekter och ljud som är öronmärkta för det partiet och sådär. Men vi kunde ta oss tid och känna efter, så fan, när vi ändrar någonting här, vi vill åt en annan, ett annat håll kanske, så här. Det behöver, måste addera kyla här, vind måste vi ha, så här. Fan, låter vind. Jag vet inte, vi får ratta på den här burken. Vi kunde ta oss den tiden, vilket känns som det fanns satt allt. Liksom. Sången spelades också in hemma i min studio. Vi använde oss av en Shure SM7B till all skriksång, och sen lånade vi en Neumann mic för allt det klina. The unsung name of a falling star, a dying echo on a burning star. Deathmetal, cutting through the sand. Chill. Fan. Jag missade den sista. Trails in the blood, concern, weaving a
greater escape. Let it all, thy will ever be true. Beckoning grail, the storms, crushing all in its path. When shadows fade, you'll find your life. Tycker både Tobbes och Björns insats sångmässigt är ju riktigt bra, men jag visste ju också om att det skulle bli riktigt bra. Tycker båda två har ju, deras skrik och growlen är ju världsklass. Tobbe har ju utvecklat sin sångröst och skiva efter skiva. Jag rör speciellt på nummer 4 på skivan som heter Magenta Ritual. Vi har ju en gäst på den här skivan också. Det har väl inte hänt förut, tror jag. Agneta Stolpe heter hon. Hon är med som en liten atmosfärisk krydda på den allra sista låten. Där vi kände att vi behöver ha något extra. Och hon kular. Alltså kulning, det är ju en sorts lockrop, en locksång man hade i fäbodarna och ville locka på boskap och kommunicera mellan fäbodarna. Speciellt sound, väldigt skogssound för mig i alla fall känns det så. Och, ja, det är atmosfäriskt. Vi rös allihop när hon trackade den och såg den. Väldigt speciellt, väldigt häftig upplevelse. Det gör ingenting egentligen. Man kan... Jo då. Ska vara in. Syntarna som vi har är ju till för att lyfta partierna. Inte riktigt att kanske vara liksom en utåtstickande grej, utan mest bara för att hjälpa till. Pre-prodden så lägger ju Tobbe ganska mycket syntar, och längre fram i processen så la ju jag mig också i det där. För att jag har ju en sån här Arturia kollektion 6 som jag tycker låter svinbra. Mycket old school syntar. Men det finns mycket yta i de här låtarna som man kan göra mycket, och jag gjorde alldeles för mycket i början, och det var ju liksom
Det var ju kul, jag sa det också. Liksom, så här, nu kör jag på bara. Så liksom, skitsamma. Vi skalar av sen. Så att jag, liksom, jag körde på med mycket och överdrev en hel del. Bara för att liksom, få ur med det. Sen så skalar vi ner det. Liksom. Ja, jag fick ju ett paket av Svalle. Där han hade skickat alla syntar som han hade gjort. När man la in det i projektet så var det ju kanske 7 stycken syntar på varandra. Och ibland så var det någon trumpet på något lugnt parti som tog över lite. Jag sa att vi kollar igenom allting, men vi kommer nog ta bort 70% av allting. Men de grejerna vi sparade var ju verkligen svinbra. Så han har verkligen grävt ner sig i synt ordentligt. Alla tre skivorna är ju som mytologiska historier som vi har diktat ihop. Å ena sidan är det som mytologiska historier och så har vi väl ändå någonstans nedvävt lite små sanningar och liksom mer verklighetsförankrade grejer till det. Wait of Oceans, om man följer en man eller en huvudperson på ett sätt. Som har en rädsla för havet och vaknar upp en storm i natten och stänger sig för att försöka övervinna den rädslan. Och blir guidad av skämorna ut mot havet och olika platser där havet och himlen slåss mot varandra och i slut går solen och störtar ner i havet. Man kan väl egentligen säga att hela den skivan är som en handlar väl på något vis om rädslor och försöka övervinna sina rädslor. I Afterglow så kan man sen följa hur den här solen sjunker ner i havet och slocknar och sjunker in djupt ner under havet. Den tänds av en ny elak eld och stiger igen mot himlen. Till någon som hittar med stjärnorna. Igen då krigar mot den här elaka solen i sitt sista slag. Och skivan i sig där, den handlar väl om att brinna ut och försöka ända någon ny led. Det leder fram sen till det vi är nu på gardenofstorms. Som på något vis utspelar sig efter det här slaget. Där den här mörka solen naturligtvis har vunnit och det är svarta stormar och tomhet. Man har liksom tappat visionen och klyschigt kanske, men så handlar det skivan lite om alls förgänglighet och om undergång och sånt där boom-stoff. Men på något sätt så landar den där i The Lost Outpost där man finner sig liksom suttit och beskådat alltihop hela tiden på en vis hur allt går under. Punkt. Garden of Storms, titeln på skivan, den kom sist av allt den här gången, så har jag inte riktigt varit förut. Vi hade omslagen och låtarna och låttiteln, allting klara. Och bollade väl några olika namn sådär.
från gardenofstorms fastnade. Jag tycker det är en fin titel, det passar skivan bra. För mig är gardenofstorms hjärtat. Det är där det stormar. Så. Och hela skivan på något vis vid sidan om den här mytologiska historien och så. Handlar väl en del om att göra saker från hjärtat. Att det är liksom det den man gör. För mixning och mastering så återvänder vi till Jonas då, som gjorde våra tre första skivor. Jonas Källgren. Skickade allt material dit. Han satte igång och mixade. Gav oss en mix. Vi diskuterade igenom det i bandet. Gav synpunkter allihopa. Jag tog med mig dem och åkte personligen till Källgren för att skräddarsy mixen i minsta detalj. Tills allting blev super. Ja. Vi lägger det på dator, kan vi få med lite extra brum. Jävlar du. Om vi tar gitarren, kan ta en dataskärm och sätta alldeles framför gitarrmicken då. Jaha. Om man får in något så här typ 144 hertz. Ja. Och det, och då ska den här vara fantommatning. Det är ju Christian Bolin som har målat omslagen till alla tre skivorna. Till Garden of Storms också. Fantastiska målningar som han gör. Så är han lite så skönt konstnärligt analog. Man hörs om ett skivomslag. Och sen hör man inte någonting på ett halvår och sen får man en bild som är klar. Det går inte att ändra någonting på det. Hisnande. Men förut så på de tidigare skivorna så har vi bara mejlat till varandra. Vi har aldrig liksom, vi träffades någon gång på en festival, så det är lite fastigt. Men så nu när vi skulle göra Garden of Storms, så då pratade vi i telefon. Jag ringde upp honom och så här tänkte att det här det blir väl spännande och liksom ringa till någon man inte känner och prata om abstrakta konstnärliga, ibland lite halvökiga grejer liksom. Jag ringde upp och vi pratade i en och en halv timme inför det här. Och så här på något vis målade fram någonting, någon idé tillsammans. Vi hade nog en ganska annan bild av vad det skulle bli för tema då. För vi var rätt tidigt ute och tog kontakt. För att ta tid att måla och sådär. Jag minns att vi hade Black Storm titel klar, att vi spekulerar runt den om att det måste vara, det hör till samma trilogi, så det måste vara lite samma ingredienser med hav och himmel och så. Vi hade idén om den här färgen magenta som han spann loss på ganska mycket. Han tyckte att det skulle bli roligt att måla med den ovanlig färg. Det kändes som att vi förstod vad vi menade, fast vi kom inte fram till något riktigt så här specifikt vad det skulle vara. Med att det bara den diffusa på något vis svarta stormen pratade vi mycket om då. Så målade han fram det här under tiden som vi skrev fram texterna och gjorde skivan klar. Och så bara i slutändan så möttes de som bara perfekt. När jag fick höra slutproduktionen sen så blev jag ju helt tagen med storm. För att jag hade bara varit med och spelat in trummorna och sen så hade jag varit i Malmö när de spelade in resten. Så jag hade egentligen bara hört förproduktionen och inte alls hur det lät på vägen. Utan jag fick ju slutproduktionen på en gång. Och det var sjukt coolt att höra allt som inte fanns med i pre-coden och även höra hur det lät när de inspelat på riktigt. Riktigt bra blandning av både tunga groovy partier men även en del blastbeat
Ja, det blir riktigt fett. Alltså jag gillar att vi har fått till bra låtar. Visst, det är riffbaserad musik som vi håller på med. Men det är jäkligt gött att alla spår på den här plattan för mig är bra skrivna låtar som har alla ingredienser liksom. Jag är jättenöjd med mina solon som jag har gjort. Jag har lagt ner mycket tid på dem och en bra låt kräver ett bra solo såklart. Alla instrument är nedbrutna i bott och uppbyggda igen för varje låt. Och det är ihopsatt med alla låtar i en skiva blev den här plattan. Det är jag brutalt nöjd med. Jag var ju ett fan av Mourning innan jag varit med i bandet. Och jag kan inte riktigt jämföra med dem mot de gamla skivorna och den här då. Det blir helt fel. Men vad jag kan säga om gardenofstorms är att den har ju så jävla mycket som är bra. Jag tycker Kjellgrens mix på den blev ju riktigt, riktigt bra. Och det var kul att få spela in och tracka med någon på det viset. Första gången dessutom. Jag tycker att den låter helt annorlunda mot de andra skivorna. Det är som att vi har gått in mer noggrant på varenda instrument. Jag är riktigt nöjd med den här skivan. Jag är supernöjd med hur hela skivan blev och hela processen kring den. Det har varit en bra feeling genom hela bygget. Och slutresultatet är super. Det känns som att vi behövde det här lite grann. Afterglow var en lite tyngre process och liksom det där. Om inte annat så är det ju viktigt för oss som gör det att det känns en bra magkänsla i det. Det får kunna ha varit med ljuden och liret och mixen och kontroll. Allt är super, superbra. Garden of Storms är absolut det bästa albumet vi har gjort. Jag tycker att den har verkligen allting. Mycket softa partier. Den har mycket hårda partier. Den har snabba partier. Och mycket mäktiga ljudlandskap. Som jag alltid har drömt om att få göra. Så att den här skivan blev verkligen exakt som jag önskade. Från minut ett. När jag började skriva de här låtarna. Jag har aldrig varit så sugen på att höra vad ni tycker om vad vi har gjort. Och den 4 oktober är datumet då det kommer. Vi har äran att ha en enormt devoted fanskara. Och jag tackar er grymt för att ni finns. Vi älskar våra familjer som låter oss hålla på med det här. Det kommer bli fett att få turnera på Garden of Storms.